morgon allesammans, välkomna till en video. Alla sov här, han har sovit här. What are those? Strandsandaler. Jag ramlade precis på svägen för den stängde svar av. Det stängdes av, nej. Vad ska du med? Andra armen. Åh. Kul. Damn. Filmar du nu? Mm. Alltså det här är ont. Nu ska vi ta och göra ett nytt försök. Alla tar på sig sin strap-on. Tjena vloggen. Nu ska vi köra flyga bönare. Hur känns det eller? Oh fuck. Har du ett krascha? Alla kraschar precis, jag tror jag fick en reaktion. Så. Kanske då den. Rätt in i fallet. Ja, alltså det här var ju den mest fuckade över. Alla, du filmade inte när du kraschade. Jag tror att jag har för min drönare dock när jag kraschar, när han kraschar och när han hämtar den. Men han kraschar och han kraschar bra. Nej, det var ingenting gick så. Nu så ska vi göra ett lite cinematiskt avslut på den här vloggen. Going back.